Daar is u, mythica jaren. De budgetterer, optimerer, experimenterer. Oh hej, wat u levererar. Tröttnar aldrig på att kreera. Men ibland känns det som att allt havererar. Du vill bara kapitulera. Du börjar om. Dags att analysera, prioritera. Men hur mycket du än försöker planera så kommer din väg vara upp, ner, fram och tillbaka. Men den kommer vara din egen.